Kom igen, kom igen! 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 Kom igen!
Är det bollkalle? Ja, det är en äldre äldre än den andra. Alla är ju skadade. Varför har ni så ont om bollkalla? Ja, de hade missat det, sa de till oss. Ställ upp, du kan få en karv i bröd. Vi har det med. Det visar fast i. Ja, det är fast i. Jag kan fundera på den när jag får kryddkorv. Nej, jag bollade på lös. Ja. Vad är det? Jag till Mellerud. Efter 5 minuter. Nu tar vi ett om. LFK. Byggde en ny läktare förra året. Det blir det. Och den är på 10 miljoner. 1 miljoner. Det är ju kalla. Ja. Den är fin. Ja, det är lite snabbt. Hey, I'm going to go.
Nej, men första omlåsningen är till 10 minuter. Till Mellerud. 2-0. 12 minuter. Jag är på gång med honom. Lägg dig! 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 Lägg dig!
andra då. Han samlar in. Det är en grej han står. Ja, bra!
fält brännvin. Ja, då faller alla mina vandrarna. Ja, precis. Ja, det skulle vara varit det hållet i sådana fall. Ja, i så fall. I första läget. Ja. Två, ett, eller hur gör du mål? Hänger de med där borta eller? Nej, de har samlat i och står 0-0. Så är det 0-0 det? Come on.
börjar närma sig. Jag sa till domaren, ingen idé du kommer att göra så. Nej. Köping Holmalund. Ja, det är Holmalund jag ser. Där borta då. Snickare än hoppas jag. Thank you.
Kanske blir som första matchen, 0-0. Ja, det känns lite så just nu. Det är bättre, det blir 3-3, det är lite roligare. Ja, precis. Det är roligare att klippa sen i filmen. Stora starka dyra! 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 Stora starka dyra!
också upp ett läge. Ja. Det kan bli så man skapar det. Två i Mellerud. Två. Det är bra. Ja, det är bra. Jag ser vilken minut då. Jag står runt 34. William kommer hem och gör målet. Jävla gött med vänstern som jag sa till en rinne. Han kan inte skjuta, han är vänsterfoten. Eller han är högerfoten. Ja, han kan skjuta vänster upp. Det tar tid så. Nej, det är ofta bra. Det kan vara så. Det är ingen fläng i det.
Klockren brytning. Nej! Det är LFK, vänt. 3-2. Ja, men hade inte någon tavla med det, eller? Jo, den är med. Jag såg den att det stod. Jag tror i alla fall 2-2. Ja, 2-3 ska det vara. 0-0-2-2. Ja. Så passar det i alla fall. Tavlan har sönsta. Jag ser den inte. Den är uppe över där. Den som går digitala, den längst upp där. Den sparbanken där står. Det börjar bättre för det första också. Ja, det gjorde man. Men nu släpper de inte Kommer det. Jag ska nu boppa med ryggen. Hej då. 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 Hej då.
Jag bara skjuta med den solen. Jag tror han gör med. Ja. Falköping 1-0 mot Holma. Alltså. Inte oväntat. De ligger bredvid varandra. Falköping 17 och de har dratt. Ja, precis. Ja, tack.
Nu kommer ju den Twitter-redaktion hit. Vaknar den. Tyckte inte han i Senegal heller, eller han var i Belgien igår heller. Nej. Det handlar mycket konstigt. Vi har aldrig något gällande. Jag vet inte att jag ber om det. Gett att åka på en genskakning på en sån eller sådär. Kolla in! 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 Kolla in!
kom från Skofteby i våras. Fruktansvärt snabb. Vad var det? Det ser inte ut som det. Han brannade lite ålder på. Ja. Följ Matte, följ då! Där är det sopor redan. Ja, lite fel i ruttning bland bollen bara. Ja, precis. Dennis har inte vinnat den här. Än så länge. Här ute ledigt. Bra William! Ja, han vill inte jag väl ha honom. Skjuta! Skjuta! Ja då! Så ja! Eller en utvisning också. Oj då. Ja. Holmanlund gjorde mål 1-1. Ja. Nej. Falköping gjorde mål direkt igen 2-1. Ja, de bomba snabba med kampen. Ja, minuten efter. Var det brorsan? Slowmotion tror jag. Jag behöver inte köra slowmotion på den. Det är dålig fotboll.
Han är inte ute. Han har tagit de två senaste straffarna. Ja, jag absolut inte det. Nej, jag tror inte det heller. Det är också missat nu alltså. Jag tror det är med. Tredje gången gillt. Längst igen, Max. Fick den i huvudet där. Eller den som du lägger. Ja, jag vet inte. Ja, jag vet inte.
Ja, vad dåligt. Ja, vad dåligt. Så är det inte det kraftigt. Åh, det smällde i huvudet. Det smällde i huvudet. Det var bent. Låret tyckte hon pratade om. Hon lindade låret där på. Jaha, det ser jag. Ja, det ser jag nu då. Domar och jävel, så är det väl. Eller vad man ska säga. Alltså inte så, men. Nej, domar. Han ska få den här filmen sen, han vill ha den. Ja, han är dumma. Betalt för att få själv. Eller jag är sådär dumma. Ja, han har bollat den här. Det blir Dennis. Dennis, nej, det tror jag. Aldrig. Ett kort till i Mellerud. Rött kort. Oj, till Mellerud. Två stycken. 9 mot 11 nu. Oj. Ja. Var det två utvisade i Mellerud, sa du? Ja, de såg jobbet. Tydligen. Det är inte lätt då. Han åt rätt. Ja. Det var en slåkaka. Fy fan, vad ont det kommer att vara imorgon. Jag vet inte vad det var med det. Ja. Det fasta och sömmer som han. Då har han i hela sin kväll på den. Det var så. Jag har pengar och gräs. Ja. Min svart. Jag gjorde det. Det är inga problem. Ja, man har tillfället till att äta kronor extra. Det kan man gärna få mig. Om man gör ett bra jobb nu. Ja, precis. Rasmusen. Jag vet inte så många sådana här. Jag har visst av honom. De håller på med sådana. Jag vet mer nu. Det kärlek till den håller på. Ja, det var jag. Han slapp på gången. Ja, det var inte så noga. 31 minuter. Det var inte så noga. Och så tar han här också. En räddning här och en i mitten de två senaste. Jag tyckte du sa Göteborg. Jag kommer upp i högra gruset. Jag satte lite blir det. Jag gick där åt man inte kom ihåg. Nästa vän. Jag vet inte att ta i så fort. Ja, den har jag inte sett nu.
leder LFK serien här. Bra Rasmus. Våga. Nej då, nästa. Jag tog stolpen. Jag ska göra det här. Jag ska göra det här. Jag ska göra det här.
Från nästan hörna där till hörna. Ja, Ja, men då är det så. Jag håller på fortfarande. Ja, det är inte så. Jag kan inte starta om.
89.
Det gjorde vi med Åsa Trädet, gjorde vi mål i 89. Vi fick straff mot oss i 85 som han räddade oss, gjorde vi mål i 89. 0-1. Jag har fallit fram med det här. Gött att åka hem då på en torsdagkväll. Ja, fy fan. William. Vad sa han? För att bli 1-1. Ja. Det är jämnt serie sen. Jag kunde lika gärna jag kände som straff nästa år. Ja. Jag har att vinka fjöder där. Ta upp sajden där. Ja. Pappa luftar där så han blir liggande. Ja. Jag ligger kvar där vi ringer. Det är bättre att blåsa över. Ja. Ja. 2 minuter visa. Ja, visa va. 2 minuter till er då. Tydligen. Götene gjorde 1-1 på oss i 93, så... Ja, ja. Nej. Det är lite för varmt.
bara fokus. Inget skit nu. Det är ju på slut.